bakgrunden till varför vi vill att man ska sänka köttkonsumtionen och byta ut köttet mot vegetabiliska, ja, vegetarisk mat är att vår köttkonsumtion idag är väldigt, väldigt miljöbelastande. Så vi måste sänka köttkonsumtionen för att nå våra miljö- och klimatmål. Och vi kommer att satsa mycket på under den här veckan på att titta på lösningarna. Hur kan vi åstadkomma det här? Och de som vi har bjudit in i panelen är representanter för kommuner som ligger i framkant och har jobbat med det här en hel del. Och också Monica från Upphandlingsmyndigheten som kan berätta lite om hur, ja, tipsar lite om hur kommuner kan jobba med upphandling i de här frågorna. Men vi har först och främst, eller inte främst kanske, men först i ordningen här, Lennart Bondesson från Örebro, du är kommunalråd, kristdemokrat. Och ni har jobbat ganska länge med att försöka få ner köttkonsumtionen i skolorna. Sen har vi Karin Thomasson och du är från kommunalråd också i Östersund och ordförande i klimatkommunerna och miljöpartist. Och som jag nämnde så har Monica Sirén jobbar med livsmedelsupphandling på Upphandlingsverket. Så du, jag återkommer till det. Ja, precis. Jag tänkte att jag skulle låta er presentera er lite mer ingående sen. Och så har vi Linda Svensson som jobbar på miljöförvaltningen i Göteborgs stad. Och ni jobbar också mycket med hållbarhet. Och, ja. Och jag tänkte fråga lite sen. För sen kommer Sara Järnfors som är kostchef i Södertälje och projektledare för ett projekt som heter Matlust. Och jag tänkte fråga lite sen om hur kostcheferna och miljöförvaltningen samarbetar och sådär. Men jag tänker att jag börjar med att låta er presentera er lite själva. Bara lite kort vilka ni är och hur ni har jobbat med frågan. Så tar vi en liten runda och sen så går vi in på lite mer konkreta frågor. Så då kan vi börja, Lennart. Tack så mycket för inbjudan. Trevligt att träffa er alla. Jag är kommunalråd i Örebro kommun sedan 2007. Sitter kommunledning har förmånen att vara det under alla år i två olika kommunledningar. Idag har vi en kommunledning med kristdemokrater, socialdemokrater och centerpartister 2010. Vi var väldigt tidigt ute 2007 och tog fram förutsättningar för en klimatplan. Och den sattes i sjön 2010. Innan den beslutades så var vi medvetna om just att livsmedel och matsidan är väldigt viktig i klimatarbetet. Vi började med utbildningar av vår måltidspersonal som en viktig del för att skapa grunden där. Och efter klimatplanen 2010 så tog vi fram ett smartare matkoncept som är vägledande för alla verksamheter inom våra måltider, förskola, grundskola och alla måltider i äldreomsorg också. Och det bygger på målen då att vi ska minska klimatbelastningen med 50% fram till 2020. Vi ska minska svinnet med 50%, det var väldigt högt, det var 20%, vi ska minska det till 10%. Det handlar också om att minska andelen kött i måltiden naturligtvis som är huvudtemat här och även rättvisemärkta produkter till 100%. Och sen har vi utbildat vår personal för det är väldigt, väldigt viktigt att man får liksom en grundutbildning på många olika sätt. Och det har varit väldigt framgångsrikt tycker vi. Vi har fantastiska måltider i våra restauranger, alla är kravcertifierade. Och det är just 2-3 rätter varje dag, varav en vegetarisk. Och det som är utvecklingsområdet handlar mycket om att förändra menyerna överhuvudtaget som är mycket mer hållbara. Och så att man minskar andelen kött där, för det har vi också kunnat finansiera mer ekologiska produkter som ligger på 65% i kommunen idag. Och det har vi gjort genom att minska andelen kött. Men framförallt att förändra menyerna och för det är också mycket en kommunikationsfråga och den kan vi säkert diskutera. Så det finns mycket, mycket fördomar naturligtvis vad vegetariskt är och vad det inte är och om man kan leva överhuvudtaget utan att äta kött. Och vi har... Jag tänkte att vi skulle komma in på de här konkreta åtgärderna och tipsen. Så vi kan ta den här tycker att det går, alltså i en stor organisation och en kommun med 150 000 invånare går det att komma väldigt långt om man har tydliga politiska mål, om man utbildar personalen och om man följer upp det. Så vi har kommit långt. Sen är det inte jätteenkelt att mäta hur andelen kött minskar i verksamheten. Vi har prövat olika metoder men vi vet att det minskar och att därmed klimatbelastningen blir mindre. Sen är det också, handlar det också om att
då när man väljer kött, att man väljer det smarta köttet. Det finns väldigt många olika kött naturligtvis. Det var väl min korta inledning. Ja, bra. Ja, men vi tar kort procent och in på sakfrågan mer. Ja. Då får Karin fortsätta. Tack så mycket och tack för inbjudan. Jag har ju varit tidigare en gång och pratat om vegetarisk mat i skolan. Nu minns jag nästan inte ens vilket år det var, men det var när Östersund precis hade infört vegetarisk dag, för det gjorde vi för ett antal år sedan. Och det var ju ett led, eller tillföljd av den här kampanjen Köttfri måndag faktiskt, som uppmärksammades, och det var ett medborgarförslag som fick fram det här beslutet. Men sen har ju vi i klimatkommunerna då, som är, vi är 36 kommuner för närvarande, vi tog ju tag i den där frågan, för vi har ju sett att det var ju stort intresse från många kommuner att gå över till mer vegetariskt och införa vegetariskt och så vidare. Så vi genomförde ett projekt som heter Vega, där ett antal kommuner var med. Ett antal skolor från ett antal kommuner med utbildning och särskilda insatser både när det gäller vegetarisk mat men även matsvinn. Och det var väldigt lyckat måste jag säga, därför just det som Lennart också säger, utbildning och att man har en bra dialog med verksamheterna är jätteviktigt i det här. Det var min korta. Ja, tack så mycket. Då går vi vidare till Monica. Du har ju lite annat perspektiv, du jobbar inte i kommunen. Ja precis, nej jag jobbar inte i kommunen, men jag jobbar stödjande mot kommuner och mot landsting främst, eftersom det är där de stora livsmedelsinköpen sker, både produkter och måltidstjänster. Och jag började jobba med hållbar livsmedelsupphandling 2009 för det som då var Miljöstyrningsrådet, som var ett icke-vinstdrivande statligt aktiebolag. Och 2015 så flyttade man verksamheten till Upphandlingsmyndigheten. Och vi jobbar ju brett med all typ av upphandlingsstöd, både före upphandlingen, under upphandlingen och efter upphandlingen, alltså när affären faktiskt ska ske på riktigt. Och jag jobbar som segmentansvarig för livsmedel. Och vi har givetvis inom livsmedel, strategisk upphandling av livsmedel, vi har hållbarhetskriterier. Vi har 74 hållbarhetskriterier inom 9 produktområden som är väldigt välanvända. Vi har även ett regeringsuppdrag nu som går ut på att vi ska stärka kompetensen, jobba med goda exempel och genomföra branschdialoger. Och bland annat så har vi haft en klimatdialog där det har varit en representant från de här klimatkommunerna och inspirerat genom att berätta om Vega-projektet. För det är ju faktiskt så att det finns absolut ingen bristande engagemang eller liksom bristande vilja, utan viljan är stor i alla våra målgrupper att vara mer hållbar, mer klimatsmart, man vill jobba med biologisk mångfald, och det är ju det som är den här liksom kärnan med livsmedel. Det finns de 17 2030-målen, det finns våra 16 miljökvalitetsmål, det finns så många intressanta vad man ska göra. Och det tror jag att vi har möjlighet att diskutera vidare. För maten är faktiskt en fråga som kan skapa en stor förändring. Och det är därför jag jobbar med offentlig upphandling. Jag i det här rummet kan nog faktiskt vara den som tycker offentlig upphandling är roligast. Men ni behöver inte ens tycka att det är roligt. Ja, jag tror det är det. Men ni behöver inte tycka att det är roligt eller intressant. Men ni ska bara tänka att här finns det fullt av möjligheter. Och det gör vi tillsammans med politiker, upphandlare, alla som är beställare i kosten, våra grossister, underleverantörer och primärproducenter. Den värdekedjan måste hänga ihop. Och det är det jag tror jag bollar över och säger att bollar över presentationen direkt. Mm. För vi kan göra mycket, men vi kan bara göra det tillsammans. Mm. Då får berätta hur ni jobbar. Ja, precis. Jag jobbar själv med klimatfrågor framförallt och med vårt klimatstrategiska program som vi har i Göteborg. Där ser vi mat som en viktig del för att jobba med att begränsa klimatpåverkan och har mål för att minska klimatpåverkan från maten. Men jag har också kollegor på miljöförvaltningen som jobbar bredare. Vi jobbar brett med mat. Vi har jobbat med miljömåltider länge. Vi jobbar också med en stödverksamhet som kallas lärande hållbara måltider. Där man jobbar också då med miljömåltider specifikt mot skolan och förskolan. Vi jobbar med pedagogiska odlingsträdgårdar som vi också kopplar ihop i det här. Vi jobbar med att ta fram en livsmedelsstrategi. Så vi jobbar brett med miljöfrågor. Jag är ju precis kostchef. Jag har övergripande ansvar för all måltidsverksamhet i Södertälje kommun och också i Gnesta kommun. Och Södertälje är ju en både stad och landkommun. En stor stad men också en väldigt rik landsbygd med väldigt mycket livsmedelsproduktion.
Och då är vårt fokus hållbar livsmedelsproduktion, mycket ekologiskt, biodynamiskt. Det här, kommunen tog fasta på att jobba med att använda maten, alla måltidsinköp, men också liksom måltiden för att stimulera en närodlad mat. Så det har vi jobbat med sedan början på 2000 och hittat olika metoder för att stimulera närodlat hållbart. Och i nuläget så håller vi på att bygga upp en livsmedelsnod som framförallt fokuserar kring Mälardalen och Stockholmsregionen, där vi driver ett projekt som heter Matlust, och det är ett näringslivsprojekt där vi framförallt stöttar små och medelstora livsmedelsföretag i Stockholmsregionen och runt omkring i olika former av stöd. Och så där vill jag slå ett slag för att vi i morgon, onsdag på eftermiddag, kommer ha öppna seminarier kring vårt arbete, hur vi jobbar. Och vi kommer också att bjuda på dels en maträtt som heter Södertäljerullen, som visualiserar vårt arbete, där det helt enkelt är en surdegspita med produkter som är producerade i Stockholmsregionen. Och sen kommer vi också att lansera Gotlandsrullen som har tagit fram av en mästerkock här på Gotland med gotländska produkter. Så att, där får ni jättegärna komma, det är ett öppet seminarium. Så man påsmaka. Ja. Sen har vi eftermiddag. Intressant seminarium, måste jag säga. Men då tänkte jag gå in på det som Lennart började gå in på med. Jag tänker att jag riktar några frågorna till er politiker, sen lite till er tjänstemän i kommunen och sen till dig på upphandlingsmyndigheten. Men jag tänkte börja med politiken, hur ni jobbar. Och som hur, dels kanske vad ni har genomfört för konkreta åtgärder, men också lite tips till andra kommuner som vill jobba med den här frågan och hur politiker kan vara med och styra och minska köttkonsumtion och jobba med hållbar mat på andra sätt. Du får gärna fortsätta nu, Lennart. Ja, men ge lite mer tips. Nej, men det är, jag gillar också upphandling. Absolut. Utan upphandling kommer man ingenstans. Då ska vi ju ställa kraven, och det är ju utgångspunkten av politiken utifrån det offentliga. De ställer miljömässiga krav och de vi har. Och det går att komma väldigt långt. Sen är ju upphandling inte jätteenkel i sin... För det är också en balans mellan politik och juridik, och den är liksom så. Men vi kommer ju steg framåt. Och vår upphandling har gjort att vi har kunnat förverkliga våra politiska mål, och de är självklara, som jag redovisade från början, att jobba framåt. Så det handlar om den politiska viljan. Svårare är det inte på det sättet om man vill jobba i kommun, och man kommer ganska långt med de målsättningar vi har. 2008 hade vi ekologiska produkter 8%, idag har vi 67%, så det går att komma fram väldigt långt. Sen finns ju målkonflikter mellan ekologiskt och närproducerat, lokalproducerat, ingen enkel materia. Men att jobba, sen utbildning, stöd till måltidspersonal. Vi har fantastiskt måltidspersonal i vår kommun, och de växer och de får liksom förutsättningar att själva skapa möjligheter för det här som är hållbart. Om vi sätter målen, och de har vunnit massa priser och blir uppmärksammade. Jag vet, när jag gick i skolan på förra årtusendet så var det lite annorlunda i våra måltidssammanhang. Det var ganska tråkigt faktiskt. Så det går att göra väldigt mycket. Den politiska viljan, upphandlingen, och att hela tiden också utvärdera det. Sen får man ju ta den här, och vi kanske kommer senare till frågan, alltså information, kommunikation, möte med elever. Göra elever mycket mer delaktiga. Vi har gjort en del misstag. Vi körde en köttfri måndag för 10 år sedan i skogen. Det var värdelöst för att det... Men det var ett sätt. Man ska också göra misstag ibland. Idag äter man hållbara måltider. Man vet inte att man äter mindre kött. Det är själva poängen. Vi ska inte använda begreppet vegetariskt, utan använda menyer som är spännande. Precis som vi gör på alla andra menyer. Det har våra kockar kommit fram till och löst på ett fantastiskt sätt. Så det liksom, som finns runt omkring är viktigt. Men debatten finns ju där, hur farligt det är att äta för lite kött. Om man ställer frågan så. Vi har ett kök, Turlängens restaurang, som blev årets klimatkök. Det blev en himla diskussion efter den utmärkelsen. För en del elever upptäckte ju då att man åt mindre kött än man trodde man åt. Och även en del föräldrar hängde på. Men den debatten är också bra, för att då skapar man opinion och kan diskutera det. Så vi får inte vara rädda för att det blir debatter, tvärtom. Men det kräver ju väldigt mycket. Och så tycker jag det är mycket upp till hela skolan då, att jobba mycket mer över hela bredden i tematiska studier om
om maten, måltiderna. Det finns hur mycket redskap som helst utifrån kursplan och så. Mm. Och det, använder ni sådana redskap? Karolinska skolan har gjort det som var med i Vega-projektet då. Och gjort det, tycker jag, framgångsrikt. Men skolan skulle kunna göra väldigt, väldigt mycket mer än från förskolan och hela vägen. Så det är inte bara vid måltidspersonalens ansvar eller politikers ansvar, utan det är alla medarbetares ansvar i en kommun. Mm. Jag tänkte ta upp det också, det här med att kommunicera till elever och föräldrar varför man gör det här. Så att, för jag förstod det från början kanske var otydligt och därför blev det lite negativt mottaget. Men sen kommunicerar man varför så kanske det är lättare att få acceptans. Nej, men kött för i måndag, det var ju för 10 år sedan. Mm. Det var ju många kommuner som testade utan att ha en egentlig helhetsplan. Och de nitarna får man väl gå på. Men det finns ju väldigt, idag är det så självklart, tycker jag, faktamässigt vilken belastning köttkonsumtionen har i Sverige. Kan vi bara halvera den så kommer vi väldigt långt. Och då är det måltiderna. Och med de menyer som våra kockar gör så minskar man ju andelen kött i måltiderna. Och vi kan mäta liksom vilken mindre klimatbelastning bara varje måltid har. Så det finns väldigt mycket att göra. Men utan utbildning, kunskap och politiskt stöd så går det inte. Ja. Hur har ni jobbat och du kan berätta lite mer om det här projektet och hur det kommuniceras och hur ni jobbar i alla de här projekten? Jag tänker haka i där vad Lennart säger om politiskt stöd, alltså det som man i grunden tror att man sätter upp politiska mål. Eller man har en kostpolicy eller måltidspolicy så att det är tydligt också gentemot förvaltningarna vad som förväntas. För om jag bara får nämna, vi hade samma erfarenhet i Östersund som Lennart hade från Örebro när vi införde kött i måndag. För det gjorde vi initiativ för ett medborgarförslag. Och tjänstemännens förslag var avslag hela vägen upp till kommunfullmäktige. Det var väl ingen som trodde att det skulle gå igenom. Men då var det en väldigt passionerad fullmäktigeledamot som talade för det här och splittrade hela fullmäktige, alltså splittrade partierna. Det fanns ingen ordning och reda i vilka som röstade för och vilka som röstade emot. Jag tittade på röstningsprotokollet, var det kvinnor och män eller nej. Det var liksom bara, det var helt personligt alltså hur man röstade för. Inte parti, ja, det var några partier då, Vänsterpartiet och Miljöpartiet, där hela partierna röstade för. Men i de andra partierna var det liksom total splittring. Men vad som blev dåligt då, det var ju att förvaltningen och verksamheten var inte alls beredda på det här. För de hade ju hela tiden liksom föreslagit avslag och trodde ju att det här kommer nog inte att bli. Då fick vi jättemycket motstånd. Så det var, precis som Lennart sa, det var tidningsrubriker och allt möjligt. Och liksom barnen i Östersund skulle nästan dö av att ha en köttfri dag i veckan. Så jag tror att det är jätteviktigt att man har förvaltningar med sig och verksamheten med sig. Sen tror jag faktiskt, det måste jag är inte helt säker på att man måste göra det bara genom politiken. För om inte jag minns fel så kanske det var Södertälje eller någon annan kommun som genomförde liksom så här utan att någon visste om. Och det var ju jättesmart, för ingen visste om och då kunde man inte liksom protestera. Så det finns ju bra sätt och dåliga sätt. Men vi har lärt oss och nu finns ju det där. Men jag tänker, det som vi gjorde från klimatkommunerna då, det var väl lite grann för att förebygga att fler kommuner skulle göra samma misstag. Och att man också involverar måltidspersonalen så att de känner sig engagerade och delaktiga i det här ute, liksom ända ute i minsta köket. Att man själv liksom får tänka ut menyer och vad betyder det här. Och jag är helt övertygad om att de som var med på Vega-projektet, man fick ju anmälan till de som var intresserade, så att det var liksom inte påtvingat. Och vi hade också ett par skolor från Östersund. Det var ju de skolor där det fanns stort intresse och där personalen var motiverad. Men det har ju sedan spridit sig till andra skolor i kommunen. Så just det där Vega-projektet tror jag var väldigt bra. Jag tror att de kände sig som var med där. Liksom att det lyfter lite grann när man faktiskt går ut till de som står i köket och lagar, och det är inte bara ett fullmäktige beslut som ska genomföras, utan man börjar från en annan ände. Och så naturligtvis att få med eleverna. Det allra bästa är ju om politiken och förvaltningarna
verksamheterna är överens så kan man jobba så. Men, ja. Jag tänkte komma, jag kan släppa in er som jobbar som tjänstemän i kommunen. Jag tänkte just fråga lite om det här. Vad tycker ni? Är det bäst att ha politiska beslut som är väldigt konkreta? Vi ska sänka köttkonsumtionen med 50%. Eller är det bättre med lite mer övergripande beslut? Vi ska sänka klimatverkan och då är det miljöförvaltningen och kostchefer och andra som ska liksom bestämma hur det ska implementeras. Vad är enklast för er som tjänstemän och effektivast? Linda, du kan börja. Vi har egentligen haft, eller har, båda delarna i Göteborgs stad. Vi har haft framförallt två politiska beslut som har påverkat andelen vegetariskt mycket. Dels att politikerna beslutade om att vi bara skulle upphandla och servera ekologiskt kött. När man då gjorde nästa upphandling efter det så upphandlade man bara ekologiskt kött, vilket ju då gjorde att det blev dyrare, vilket minskade köttkonsumtionen mycket. Det andra politiska beslutet var att man beslutade om att bara ha, eller att ha minst en vegetarisk dag i skola och förskola. Och man la då det uppdraget på just skol- och förskoleorganisationen. För det ser vi också väldigt tydligt, som någon var inne på här innan, att det blir ganska ofta att det blir måltidsorganisationernas ansvar. Men vi ser väldigt tydligt att man behöver få in det just i den pedagogiska verksamheten, att skol- och måltidsorganisationerna också tar det ansvaret. Så det var ett väldigt bra beslut utifrån att ansvaret går på dem då. Men annars så tror vi mycket på det mer övergripande och att måltidsorganisationerna själva inom ramen för sitt uppdrag kan jobba fram de bästa lösningarna. Och det har vi i vårt klimatprogram då, där vi har ett strategimål om att minska klimatpåverkan från maten som serveras i våra verksamheter med 40% till 2030. Där har liksom måltidsorganisationerna verkligen tagit till sig det målet och jobbar aktivt med det. Men att de då kan titta på hur det fungerar bäst i den verksamheten de har och kombinerat med andra mål och så. Mm. Så det kan nog finnas fördelar med båda de sätten, men ja, vi ser att det övergripande kan vara väldigt bra att måltidsorganisationerna kan jobba med. Vad säger du så? Men vi jobbar på samma sätt som i Göteborg, så vi har övergripande inriktningsmål. Sen har vi jobbar med ett koncept som heter Östersjövänlig eller mat, eller Diet for Greenplanet. Och då är alla kriterierna i det måltidskonceptet lika viktiga. Och då är det att det är först och främst använder ekologiska livsmedel och att det är så mycket att det är matlagad från grunden baserat på råvaror, lokalt odlat i säsong, och att det är plantbaserade, alltså att det är vegetabilier är liksom basen. Så att vi försöker jobba 80-20, 80% vegetabilier och 20% animalier. Och sen jobbar vi kontinuerligt med att minska svinnet. Sen har vi verksamheten med arbetsplan där vi sätter mätbara mål varje år. Då följer alla 90 verksamheter följer den här arbetsplanen. Och till exempel så har vi tagit fram ett antal råvaror eller livsmedel som vi har satt mål på. Där vi har till exempel så vi har en konverteringslista där vi har satt att ja, men i år ska vi köpa 50 ton korn. Och vad ersätter det? Jo, men det är ju riset. Och då ska riset halveras med motsvarande mängd. Så att man har liksom, att man i köken vet vad, ja men okej, men om jag ska köpa in gula ärtor och bruna bönor och grå ärtor och det som liksom, som vi har handlat upp då så måste man ju veta vad man ska byta ut emot. Och då är det kinneärtor, eller kinnebönor och kikärtor. Och, så att då, det, man ger köken de verktygen. Då vet, och sen utbildning på det då. Mm. Och det ser vi att det är jätteviktigt med de här tydliga målen som man följer upp månatligen för att kunna följa upp avvikelser. För att det är inte bara att ta in, som vi tog in en gråårsfalafel till exempel. Och där är det ju, alltså det är ju ett väldigt stort motstånd att bara gå från en vanlig falafel som är gjord på kikärtor och sen använda gråärta istället. I köken märker vi. Så att det är viktigt att liksom fånga upp vart är motståndet. Och sen jobba utifrån det då. Och då krävs det uppföljningar, för att det inte bara sätta ett mål så hoppas man på att det ska gå bra.
Så. Och det är framförallt när det gäller nya råvaror. Nya råvaror och livsmedel, där är det tuffast har vi sett att liksom få in det här, även om vi har ett avtal. Mm. Men jag tänkte, jag kanske släppa in Monica också, för jag tittade ju på upphandlingsnyheten, de här upphandlingskriterierna som finns, det har ni på det. Och de är ju sorterade efter ja, kött, mjölk och sådär, men och under kategorier. Mm. Men jag funderar på, skulle det vara, och det kan jag fråga er som jobbar med det sen också, skulle det vara enklare skulle, om det liksom var mer funktionellt, alltså proteiner och sen när man kommer in där så ser man att oj, det finns ju annat än kött. Om man har liksom bestämt sig i förväg så är det kanske inte ett problem, men det kanske för de som inte har lika utvecklad strategi, att man ser liksom produktkategorier som är näringsmässigt kanske liknande, att man sorterar dem på under samma kategori, tror jag att det skulle Jag tror ungefär jag förstår det mer. Nu ska jag upphandla kött, så kommer jag in under kött och får olika hållbarhetskriterier för olika köttprodukter. Då liksom blir jag inte medveten direkt om att om jag istället har en protein över rubrik och så säger jag att det här finns bönor och det finns kött. Alltså sådär. Absolut, kan man ju diskutera vilken som är en ändamålsenlig layout och så vidare. Mm. Däremot, vi har ju kriterier. Och det bygger ju faktiskt, och det här har ju en lång historia. Alltså innan 2010 när vi jobbade med liksom tog fram de kriterier, alltså grunden till de kriterier vi har idag. Då var det mycket mindre styrning, mycket mer. Vi skulle presentera så många hållbarhetskriterier som vi kunde, liksom, som var möjliga att utforma och följa upp. Och sedan så skulle kunden ha full frihet att själv då välja kriterier på det här smörgåsbordet utifrån sin egen behovsanalys. Också kopplat till marknadsanalysen. Men som vi också har liksom berört här, utbildning, att man liksom lägger upp det pedagogiskt, att man också kommunicerar ut det här. Vi ser att det är ju väldigt viktigt, och vi ser ju också att det finns också ett önskemål att man vill att vi ska liksom guida mera och också då vara mer styrande för att man ska hamna rätt utifrån sin ambition. Därför det är inte lätt. Men jag vill nog ändå påstå, det får ju ni. Får ni säga så här, men det avgörande är ju inte upplägget i kriteriet, är ju hur grundarbetet är med artikelspecifikationen. Och jag blir otroligt gärna förvånad och glatt förvånad om någon säger, jag hade ingen aning om att det fanns vegetabiliska alternativ, bara för att jag såg det så tog jag det. För att jag ser ju snarare att kompetensen i måltidsverksamheten är väldigt hög. Det är ju inte så att man inte vet att det finns köttbullar och falafel. Sedan, er gråärtsfalafel är ju en superkommunikationsprodukt eftersom den finns inte i hela landet, men den har ändå spridit sig. Så att det är ju jättebra att visa på att det pågår ett stort utvecklingsarbete med rena alltså, innovationer. Och det som är fördelen med just måltider, eftersom det beställs och serveras varje dag. Varje dag så serveras det 3,3 miljoner offentliga måltider. Det är förskolebarn som får jättebra introduktion till goda måltider, skolbarnen som behöver det för att klara skolan och inte minst de äldre som behöver det för att vara så friska och vitala som möjligt. Så där har vi väldigt mycket att göra, och då är det också viktigt att vi har en måltidsorganisation som är i takt med sin matgäst. Och där så ser jag ju att vet man till exempel att den här produkten inte går, till exempel couscous eller så. I äldrevården har jag förstått att det kan vara lite svårt med couscous. Men då får man ju jobba mer för att introducera den och kanske inte alltid berätta om det. Eller om man märker ett motstånd, berätta varför man gör den här förflyttningen. För det är ju helt klart att vi kan ju, alltså om vi nu har en gemensam resursåtgång, alltså på jorden så lever vi som det finns 4,8 jordklot. Det är ju självklart att det är helt ohållbart. Då finns det olika saker man kan göra på byggande och liksom infrastruktur, man kan göra det på transporter, men maten är en otroligt viktig del där man faktiskt kan göra väldigt påtagliga förbättringar genom att välja andra typer av proteinkällor, genom att använda andra typer av menyplanering och inte minst minska matsvinnet. Och Livsmedelsverket har ju precis kommit då med en plan för minskat livsmedelssvinn. För det är ju i alla fall en lågt hängande frukt som ni, det här har ni jobbat vidare för länge sedan. Men det finns faktiskt några som man
fortfarande, inte av intresse som de jobbar med det, men det är ju så att ingen har tillräckligt med resurser. Utan då måste man så att säga lätt guida, börja med att göra det här, sen steg nummer två, gör det här. Och den typen av guidning har vi också när det gäller upphandlingen. Men upphandlingen ger ju bara förutsättningarna för de artiklar man har på avtalet. Du kan ha otroligt bra produkter på ditt avtal, men vad beställer köken? Det är där man bestämmer den totala hållbarhetsprestandan, också till exempel kopplad upp till biologisk mångfald, klimat och så vidare. Så köken har ett jätteviktigt ansvar i det här. Och jag tycker de gör ett jättebra jobb. Mm. Jag har förstått att många kommuner har väldigt väl utvecklat arbete med maten, men andra kanske har precis påbörjat den. Jag tittar på den här aktuell hållbarhetskommunranking, där frågar du mig, har din kommun en livsmedelsstrategi, jobbar ni för att minska klimatpåverkan från maten? Och där var det 79% av kommunerna i år som sa att de gör det, och det ökar ju för varje år. Så det verkar ju som att vissa kommuner har hållit på länge, andra har precis börjat arbete, så det kanske, man kanske befinner sig på väldigt olika nivåer. Ja, allt finns ju. De som ligger absolut i toppen och trycker på bulken, och sen de här som visst kan hjälpa att komma in i arbetet. Men alltså, jag började ju jobba med det 2009. Den utveckling som har skett sedan dess är ju helt fantastisk. Både det politiska engagemanget, upphandlarnas kompetens har ökat, och inte minst alltså måltidsverksamheterna. De är superduktiga på att faktiskt stötta upphandlaren för att göra rätt. Grossisterna, underleverantörerna och våra primärproducenter, det har hänt väldigt mycket. Nu är det snarare att man funderar på produktutveckling och svenska vegetabiliska innovationer och så här. Alltså den diskussionen fanns inte 2010 liksom. Så det har hänt väldigt mycket på relativt kort tid, även om vi inte alltid uppfattar så eftersom vi är otåliga. Men ni ska veta att det går verkligen åt rätt håll. Det är ju ganska kort tid, men jag tänkte bara fråga ni som jobbar inom måltid och miljöförvaltning lite om det här samarbetet. Hur ser samarbetet ut mellan olika förvaltningar? För jag tänker att det är många som berörs av miljömål och hur liksom det här samarbetet går till hos er, och om ni har en uppfattning om hur det fungerar i andra kommuner. För jag antar bara att det här samarbetet måste fungera för att det ska bli effektivt. Jag har dålig insikt i hur det ser ut i andra kommuner, det kanske du vet bättre. Men i Göteborg så har vi ett bra samarbete mellan miljöförvaltningen och måltidsorganisationerna. Och har haft ganska länge. Det började framförallt i att man började liksom diskutera kvalitet och jobba mycket med kvaliteten i måltiderna inom kommunen. Och miljöförvaltningen var med när man reviderade måltidsprogrammet för Göteborgs stad och tog in miljömåltider i det. Så där ser vi att vi har ett bra samarbete, och även med förvaltningen för inköp och upphandling som också finns i Göteborg har vi också ett bra samarbete. Och det vi ser att vi skulle behöva ha ett bättre samarbete med, det är ju då skolor och förskoleorganisationerna i det här arbetet. Som jag nämnde innan, att vi behöver få med dem tydligare. Mm. Jag lyssnade på dig när du pratade igår, Sara, och du pratade om det, att inkludera pedagogerna. Ja, och precis. Nej, men vi har miljöstrateger som jobbar med de här frågorna på kommunstyrelsens kontor. Men de håller ju vårt miljöprogram, och de är ju jätteviktiga för att de har ju den här helhetssynen på hur kommunen ska jobba i olika miljö- och klimatfrågor och hur maten jackar i de olika områdena. Så att de är verkligen som en spindel i nätet, där de jobbar mycket också med samhällsbyggnadskontoret som sätter översiktsplanen och strukturplan och detaljplan och kartor, där de jobbar mycket med att kartlägga odlingsmark och alltså det måste ju finnas allt mat som produceras någonstans, och om man nu ska ha mycket vegetabilier. Och där till exempel har de sett att nej, men vi har nästan inga frilandsgrödor i Mälardalen längre, utan det är ju Västgöta, Skötaslätten och Skåne, och sen så importeras det väldigt mycket sen Gotland också. Men så det har vi sett att det måste vi komma igång med frilandsgrödor för att få en balans. Jag tycker de är jätteviktiga, för de sätter ju de här övergripande målen, och sen att man har en kontinuerlig nära dialog
och liksom kontakter med politiken och sådär. Och vi jobbar ju mer operativt. Så det är kanske vi som kommer mer i kontakt med pedagogerna. Så. Mm. Anledningen till att jag frågar det här är ju för att vi vill ju gärna vara med och påverka och uppmuntra kommunerna att ha mer hållbar mat och framförallt att dra ner för köttkonsumtionen. Så det är ju bra att veta hur det fungerar, men jag antar att det är lite olika i olika kommuner. Men jag tänkte avsluta nu innan jag ska försöka släppa in någon publikfråga också, att fråga er politiker om ni har några bra tips på hur hur vill ni att civilsamhället, miljörörelsen där ska hjälpa till att driva på de här frågorna? Vad kan vi göra mot, kanske inte just era kommuner, men andra kommuner som inte har kommit lika långt i arbetet? Så, ja, Karin, hur vill du börja? Jag tycker att alltså, ni gör ett jätteviktigt jobb, ni och alla andra organisationer som jobbar med de här frågorna, därför att alltså, ni jobbar med opinionsbildning och det sprider sig, och inte minst bland ungdomar. Alltså, ungdomar jag har ungdomar hemma, de är otroligt medvetna om vad man stoppar i sig och hur det ska vara. Och så sprider sig det till liksom, snabbmatskedjor och restauranger och så vidare. Så att ni som jobbar med påverksarbete har jättestor betydelse, även om man inte jobbar direkt mot kommunpolitiker eller direkt mot kommunala förvaltningar, som kanske låter lite så här, tråkigt. Så det blir liksom någonting som är mer accepterat, och det finns överallt, och alla, nu har alla hamburgerkedjor någon vegetarisk eller flera vegetariska alternativ, och det blir liksom, ja, men det blir något normalt, man får säga så. Det är konstigt, och då förväntas både barn och ungdomar och föräldrar, men då ska det väl vara så i skolan också, i den bästa av världen. Sen finns det ju fortfarande naturligtvis hos en del skepsis där. Men jag tror att det här är liksom någonting, det är ett lagarbete som man måste göra på alla plan. Alltså varje organisation jobbar där man jobbar bäst, så att säga. Jo, men det finns väl ett jättestort utrymme för alla aktörer i samhället. Vi har hela civilsamhället, vi har Örebro, har vi 2000 föreningar, vi har ett föreningsråd, och jag tänker att det finns de som driver på och skapar opinion som ni också. Och det är viktigt att man också tar sitt ansvar när man i praktiken då erbjuder måltider och event, så att de också är hållbara, så att det är i vardagen liksom sprider sig. Och det finns ju väldigt många goda tecken, men det är klart att det är en offentlig verksamhet som i Sverige upphandlar för nästan 20% av bruttonationalprodukten, är en väldigt stark verksamhet. Men vi behöver ju medspelare, och på många sätt är det jätteviktigt för att det ska sprida sig, och att vi också ska kunna möta varandras olikheter också, och att vi ska förstå att det är lite olika sidor i det här. För att om man har hållbarhet som mål, så når man många olika målsättningar samtidigt. Det är ju så vi som kommun jobbar. Vi vill inte detaljstyra, utan sätta upp målen, och då når man också minskat svinn, och man når minskad köttkonsumtion och mer ekologiskt. Men det finns ju en övergripande riksfråga, om vi inga rikspolitiker är. Det får vi ta ett annat seminarium. Men vi behöver ju ännu mera stöd också från rikspolitiken, tycker jag, från den statliga nivån. Även om kommunerna ligger i framkanten, tycker vi, eller hur? Ja, som bakgrund i alla fall där vi sitter. Men vi behöver också stöd på det. Och det finns ett antal områden som måste göra det enkelt för konsumenten att välja rätt. Det ska vara rätt och äta rätt på något sätt. Och att man också kunna spåra, att göra det goda valet, och allt ifrån inköp till val av restaurang och så. Men vi har ju en massa möjligheter som vi ska ta vara på. Vi hade personalfest för 1 000 i kommunen för 3 år sedan. Då bjöd vi på vegetarisk mat. Det var ju ett himla liv hos några stycken, men det skapar också möjlighet till kommunikation för att förstå och begripa samband. Men vi behöver mycket stöd från civilsamhället och de som är aktörer. Mera möten, absolut. Ja. Och vi kan ju ha kontakt lite tråkigt, men jag hade tänkt försöka sammanställa någon liten kort latund så kan man jobba mot kommuner. För vi är ju inte jättemånga som jobbar, men det finns ju många som är intresserade av frågan, så att man kan liksom inkludera fler. Vi försöker jobba med sådana här demokratiprojekt och hur påverkar man politiken och liksom, är man med? Så, alltså, öppet för allmänheten, så vi har haft lite olika sådana workshoppar. Vi kommer att jobba just med den här, hur påverkar vi skolmaten? Så jag kanske
skriva ett mejl sen och fråga lite mer. Men Monica, du får avsluta nu och sen så tar vi bildshow. Ja, nej, för jag tänkte att just det här med det fina med med offentliga sektorn och med kommuner och landsting, det är just att det är styrbart. Varje år så annonseras ungefär 480 livsmedelsupphandlingar. Där kanske man också skulle fatta mod och kanske helt enkelt välja bort vissa produkter eller vissa delar av sortimentet. Men det är givetvis politiskt ställningstagande. Där behöver man verkligen politiskt stöd för att göra det och stöd i köken för att man ska bli nöjd med de råvaror man istället får. Men varenda dag, oavsett vad man egentligen har på sina avtal, har du då bra avtal? Varje dag sker det tiotusentals livsmedelsbeställningar. Där kan man genom sin menyplanering laga god mat, lite matsvinn och introducera mer vegetabiler, mer hållbarhet och ha råd att köpa det bättre köttet när man serverar det animaliska proteinet. Så det finns ju liksom ingen motsättning mellan vegetabiler eller animaler, utan snarare att de kompletterar varandra. Men det viktigaste är ju att det är god mat och att måltidsgästen faktiskt upplever det. För det är ju det som faktiskt är nyttan. Målet i sig är ju inte att upphandlingen ska bli undertecknad. Även om man kan känna så, eftersom jag jobbar som upphandlare, vad det är påskrivet, yes, nu gör vi nästa upphandling. Utan då är det ju där, det är då när det är påskrivet, det är ju då jobbet börjar. Det är ju då man ska omsätta det, och det är där man ser den verkliga hållbarhetseffekten. Och det är det som är fördelen med offentlig upphandling, fullt med möjligheter och styrbart. Mm. Tack så mycket. Vi har en publik från Hej, Karin Hjelma, ansvarig på Sodexos skolmaskiner. Jag har ju med det mycket både kontakt med både kommuner och privata aktörer som väljer att upphandla hela måltiden. Vi har väldigt liknande dialoger hela tiden. Vi konstaterar att kunskapsnivån i köken är förhållandevis hög. Den är lite blandad i politiken. Det är kul att höra att det finns hög kompetens, men att den ofta är förhållandevis låg på gästnivå. Man förstår inte skillnaden mellan ris och gråärtor, och det gör att det inte motiveras tillräckligt mycket till att faktiskt välja det goda alternativet. Ett väldigt konkret sätt att visualisera för slutgästerna är faktiskt att se och påberäkna hela menyn. För där blir det väldigt tydligt vilken skillnad det faktiskt är att minska på köttmängden. Och här är ett medskick till dig, Monica, för att det här är ett önskemål på många kommuner. Man skulle gärna vilja se det här, vi gör det på frivillig basis för många kunder. Men att man skulle vilja kunna upphandla den tjänsten. Och jag anser att vi har en nationell databas, vi har systemstöd med bred konkurrens. Kriteriebiblioteket skulle kanske kunna titta på om med stöd till att faktiskt upphandla den effekten. För det som man har en baseline för är det lättare att sätta mål för. Och den man har mål för är det faktiskt lättare att utveckla år för år. Så det här är någonting som jag tror skulle uppskattas av någon om man tydligare kunde se på det. Och se det som ett komplement till köttfria dagar och vegetariska dagar, att man faktiskt påvisar hur stor skillnad det är och göra ganska små förändringar i valet. Jag förstår inte, vilken tjänst är det som ska upphandlas? Hela måltidstjänsten som ska upphandlas. Jag jobbar ju med kunder som inte upphandlar livsmedel utan hela tjänsten. Exakt, det finns inga skillnader mellan att upphandla bra livsmedel som man tillagar i egen regi och att upphandla måltidstjänsten. Nej, men just upphandla klimatberäkning upplever många kunder som svårt, jag vet det. Absolut, hur de ska formulera det. Men om de upphandlar vissa systemstöd så är den frågan löst. Jag förstår vad du menar. Ja. Det är ju då behöver vi ta fram kriterier, inte för produkter i sig, utan för systemstöd. Ja, men ja, eller tjänsten i sig, att det ser att måltiden är klimatberäknad. Om man upphandlar måltidstjänster, eller om man gör det själv, egen regi, då måste man själv ha den typen av kompetens. Mm. Ja, men det är ett jättebra medtryck. Och det är, inte särskilt svårt heller. Nej, inte särskilt svårt, men många upplever det svårt. De sitter inför upphandlingen och frågar att vi skulle helst vilja ha det här, men man är överprövad. Men är de också alltid beredda att göra arbetet som det innebär i den egna organisationen när man har egen kompetens att göra jobb? Men det är helt annat. Vi ska jättegärna diskutera. Men det här är jättebra. Vi har ju också ett initiativ som heter Almedalens klimatsmartaste mat, där vi uppmanar alla arrangörer att tänka på klimatet när de bjuder på mat under veckan. Och där erbjuder vi också en klimatberäkning tillsammans med ett sånt där företag som gör klimatberäkningar. Så det är ju jättebra verktyg. Och jag vet, Världsnaturfonden har ju kört igång ett projekt som heter One Planet Plate, där de
vill att folk ska vara med och klimatberäkna sin mat. Det är en jättebra, finns på deras hemsida, jättebra. Man kan direkt gå dit som privatperson eller ut offentligt köp och titta, vad har min tallrik för klimatpåverkan? Superintressant. För det här är många som inte vet och det här är ren kompetensförstärkning som behövs. Ett kort till bara, för där har vi en klimatmodul som är kopplad till vårt kostplaneringssystem. Exakt. Och det är ju väldigt bra för att kunna få den direkta feedbacken när man planerar matförsörjningen. Det är också, de här systemstöden hämtar sin klimatdata från samma källa också. Så då kan man också börja benchmarka sig. Därför att vi hade ju aldrig kommit så här långt med ekologiskt, tror jag, om man inte hade kunnat benchmarka sig. Klimat är nästa benchmarking-område, tror jag. För att det är ju kul att man vill ju ha lite kvitto på att man jobbar och så kan man visa upp något. Både för sin egen organisation, politikerna, och så måltidsgästerna. För det, man har gjort projekt där man har visat hur mycket svinnet har minskat. Det är någonting som motiverar matgäster. Inte om de inte vet någonting, men ser man att mitt beteende påverkar och det leder till förbättring. Då blir man mer villig att jobba för förbättringen. Ja, nu ska vi, jag har en, två och tre frågor, sen får vi sätta stopp för det här. Vi är lite över tiden, men vårt nästa seminar börjar inte för 11, så vi kan dra ut lite på tiden. Men du får fråga din fråga. Marina, jobbar på Oakley och jag jobbar snart med offentlig sektor. Jag är ute mycket i skolor, jag jobbar mycket med utbildning. Den tiden jag jobbar har jag utbildat över 1000 skolkockar vid växtbaserad matlagning. Det jag ser är också det här, att som du var inne på lite grann, det är väldigt slående hur stor skillnad är mellan olika kommuner. Både i kompetensen och hur långt man har kommit, om man överhuvudtaget har någon form av strategi eller handlingsplan, mätbara mål och så vidare för att minska klimatpåverkan i sin kommun. Jag uppfattar att vi behöver någon form av lägsta nivå där. Och jag där undrar liksom, vad behövs från, om ni finns på kommunnivå, nationella politiken, vad behövs där för att hitta en gemensam lägsta nivå för att vi tillsammans ska kunna nå de nationella klimatmålen på lång sikt. Jag undrar också om en fråga också när vi pratar om klimatpåverkan här. Jag tycker det är jätteviktigt. Alltså det, vi måste någonstans kunna mäta vart vi står och vart vi ska för någonstans. Där tror jag klimatpåverkan är superviktig verktyg. Hur många kommuner är som klimatpåverkar sina måltider idag? Har vi någon uppfattning om det? Nej, inte så lika svar, men det är... Bland klimatkommunerna som vi känner till så gör ju de flesta ett sådant arbete, men själva beräkningen är inte jätteenkel och det skulle behöva ett stöd i det utvecklingsarbetet, för det finns massa förutsättningar för att skapa det. Så det är väl nästa resa vi har att göra tillsammans, och inte minst det vi kan göra är att visa goda exempel mellan de kommuner som ligger i framkant som egna projekt. Måste jag säga. Alltså det här är ju jätteintressant och jättekomplicerat också. Om man inte bara ska jobba med schablonsiffror utan faktiskt närma sig verkligheten. För annars hamnar vi i den här motsättningen. Välj bort köttet så är det löst. Och vi ska inte bara ställa produktgrupper mot varandra. Vi måste se till att de kompletterar varandra. Det här är ju just en sån fråga där vi behöver titta på vilka digitala möjligheter har vi idag. Vi har ett helt unikt möjlighet än för 20, 30, 40 år sedan att jobba med de här frågorna. Och inom ramen för vårt regeringsuppdrag så kommer vi genomföra branschdialoger under hösten som just handlar om digitala möjligheter. 9 oktober börjar vi i Göteborg med digitala möjligheter för att göra det enklare att både få reda på ursprunget och informera vidare om ursprunget till måltidsgästen. Vi håller just nu på, vi har inte satt datum men har en diskussion med Värmlands kommun just där vi ska titta vidare på digitala möjligheter just för att jobba med klimatberäkning och också jobba med biologisk mångfaldsberäkning. Så det är en branschdialog som kommer komma senare i år. Men vi, och det är ju så här, det som kännetecknar våra branschdialoger det är att vi inte har några givna svar. Det är inte bara berätta så här är det. Utan det är bara genom att vi möts alla målgrupper som vi gemensamt kan utveckla de här lösningarna. För det är inte lätt. Men när, det är, när man har börjat nysta i det här, då är det i alla fall mycket lättare att hänga på. För de som har mindre resurser och har mycket mindre arbetstid. Och också, faktiskt, det hänger ju lite ihop med budget också. Riktigt små kommuner är min erfarenhet att de har många olika kommunala mål som ska nås. Och då blir det en del
ibland målavvägningar som inte är optimala för kosten. Men det finns ett vidare arbete som vi jobbar med på upphandlingsmyndigheten. Och om man börjar prenumerera på vår blogg som finns på upphandlingsmyndigheten, då kommer man få information om vad vi gör, och så kommer ni kunna se då kalendariet som vi håller på att lägga upp för hösten. Men digitala möjligheter, det är en del som vi behöver knyta till vårt arbete för att vi ska kunna gynna då sunda offentliga affärer för en hållbar framtid och göra det på det effektivaste sättet. Då, din tur. Ja. Medlemsen standard tycker jag är ett jättespännande uttryck. Jag har hittills aldrig, tror jag, fått välja om jag vill äta kött. Utan jag får alltid välja vegetariskt som alternativ. Jag tror det var jättespännande om man kunde komma dit. Att jag måste göra ett aktivt val om jag vill äta kött. Det tror jag skulle kunna fungera i skolan också. Sen en annan sak, när vi klimatavtryck och så vidare, det är... För den stora bredden så spelar det inte så stor roll idag, framöver kanske. Men det skulle kunna vara intressant om man istället för att få välja någonting som är bra, kan få välja bort det som är dåligt. Vågar vi säga att det här är sämre? Vågar vi göra det? Eller vågar vi bara peka på att ah, det här är lite bättre? Det är en bit kvar. Precis, för då måste man ju våga, och stödet för att säga. Det kan vara upp till Sodexo eller skolan eller vad det är för någonting. Det finns ett exempel på en skola, eller ett kök i Sundsvall, där eleverna kan förebeställa sin mat ur buffén. Och där tror jag att det även finns möjligheten att förebeställa kött eller vegetariskt. Det är inneburit 50% minskat svinn. Bara möjligheten att föreställa. Då vet man hur många är det som kommer att äta den rätten, den rätten, den rätten. Jag har inte sett det själv, men jag har läst det. Ja, vi har en fråga där också. Men ni kanske vill kommentera eller svara på det här? Nej, men det är ju ett sätt att tänka. Samtidigt så är det ju liksom helheten som är viktigt. Alltså att det är hållbart hela måltiden. För att om man gör, jag förstår hur du tänker, men om man bara ställer den frågan så är det risk att man inte når hela vägen heller. Ja. Utan det är hela liksom klimatbelastningen som visst, måste förändras. Max säger så här, hållbarhetsförändringen kommer inte vara hållbarhetsdriven. Det spelar ingen roll om vi, hur stor del av vårt sortiment som är vegetariskt eller... Ja, om det inte är gott, om det inte är bra, om man inte vill äta det, man kan inte tvinga folk. Fast det finns ju en motsättning mellan det mer än det mentala spärrarna man har. Karin, nej, gå... det gör det inte. Ja, ursäkta, men det Karin måste gå nu. Jag vet inte riktigt om... Vi måste nog avsluta nu, tyvärr. Vi har ett par frågor till, men vi får ta det ett annat tillfälle. Men jättestort tack till er som satt i panelen.